Hej och hjärtligt välkomna till biblioteket här på Värmlands museum. Vi sitter här med en massa teckningar framför oss. Gamla teckningar. Otroligt spännande, men vi kommer dit. Först vill jag bara visa den här. En mapp. Det står originalhandteckningar av svenska artister. Vad är det här för mapp, Fifi? Ja, det är en mapp där familjen Adlersparre har klistrat in en massa teckningar som de har haft. De äldsta är från 1600-talet och de som är yngsta är från 1800-talet. Och det är många olika konstnärer som har varit verksamma i Sverige som har varit ganska framstående som finns med bland de här teckningarna. Så har de här teckningarna samlats ihop då på något sätt av den här familjen, klistrats in i den boken. Och det har hänt innan 1875, det vet vi. Och vad tycker vi museummänniskor om att klistra fast teckningar på det viset? Ja, det är inte så jättebra för teckningarna om man vill att de ska klara sig under väldigt många år. Så det kanske man inte ska göra då. Men för oss var det ju himla tur att de gjorde det, för de bevarades ju ändå i den där boken, även om de kanske har åldrats lite fortare. Det som har hänt med den här boken sen är att den har hamnat på Kristinehamns bibliotek och sen på Värmlands museum. Och så för några månader sen så kom vi fram till att det där pappret och limmet var inte så bra för de här, så att vi lämnade iväg hela boken till en konservator som nu har lossat dem från de här papprena, tagit bort allt lim, tagit bort smuts, lagat revor. Så att nu är de här teckningarna i toppskick. Mm-hmm. Och jag anar någonting mer här, Fifi. Kan du berätta? När de togs bort från de här papperna de var klistrade mot så kunde vi ju då se vad som fanns på baksidan för första gången sedan 1875. Mm-hmm. Och det är en av de teckningarna som hade lite mer information på den sidan som inte gick att se då, som jag tänkte att vi skulle titta på nu. Och det är den här? Det är den här. Och vem har gjort denna? Han heter Per Nordqvist. Och var född 1771. Och när dog han? 1805 vill jag minnas. Ja, det vill jag också minnas. Ja. Så han blev bara 34 år, ska vi säga. Det var ju inte så gammalt. Den här teckningen då som vi tittar på, det är en sån här skämtteckning. Mm. Och den föreställer, tror jag, ett hem. Och jag skulle gissa att det här är pappa i familjen. Och så har vi mamma ståendes vid spegeln och hon fixar håret. Och så står det två män här och tittar på mannen som sitter vid vaggan där det ligger ett litet spädbarn. Och man ser även på inredningen att de har det lite kärvt nu kanske. Ja, de är nog ganska välbeställda, tror du inte det? Ja, de var nog det till en början i alla fall. Det är ju fina kläder, men vi ser att pianot här, det är ju trasigt och vi har möss som springer omkring här kring notbladen och vi har ett litet bord här med en sprucken spegel. Och så står det texter. Över dörren så står det sitt öde ingen dödlig vet. Och den här mannen som sitter där, han säger att vara gift och bo i Skara. Mm. Det vet och, vi alla hur det är. Ja. Ja, precis. Och då svarar hustrun Anna Stina, sätt på kaffet. Och det här är ju ganska obegripligt. Mm. Och så när vi hade fått tillbaka den här då från konservatorn och kunde vända på bilden. Då visade sig att det var en teckning där också. Och vad har vi här? Är det Amor här nu? Någon... Ja, kan det vara det? Och så står det under. Det hade varit det bästa. Och Amor sitter alltså i en skål och det ångar härifrån. Och så har vi en lyra här. Och genom den har man kört en hand så strängarna har gått av och häller med en sked över den här lilla figuren. Och det ser väldigt varmt ut tycker jag. Det ångar ju om det här. Ja, det ser ju inte trevligt ut. Nej. Det här giftermålet kanske inte var det bästa. Är det så man ska tolka det? Ja, kan det vara så? För om vi går tillbaka till den här sidan så finns det ju en liten figur där med vingar och en liten pilbåge. Är det så att någon har tänkt att om Amor inte hade skjutit iväg de där pilarna, då hade det här aldrig behövt hända? Så ska vi nog
tolkare tror jag. Ja, tack för att ni var med här och kollade på denna fina lilla bild. Vi ses kanske snart igen.